Sigut 3, 0 9, bestem f prim 2 ohm. Ska kita. Ska jag adar f av x är lika med 3,5x upphöjt till 2. Så det här med 10x. Så f prim x är 3,5. Det blir så här med 2. Det blir så här med x upphöjt till 2. Så det här med 1. Så det här med 10. X upphöjt till 1, så det är med 1. För enklar vi den så har vi 7x, så det är med 10. En halv blir 1. Så f prim, vad letar vi efter? 2. Är lika med 7 multiplicerar med 2, så det är med 10, det blir 4. Så är b, f prim x är lika med, nej! F av x menade jag. Förlåt. X upphöjt till 3 så tar jag med x upphöjt till 2 och där med x så tar jag med 1. Så f prim x är lika med 3 x upphöjt till 3 så tar jag med 1 så tar jag med 2 x upphöjt till 2 så tar jag med 1 och där med x upphöjt till 1 så tar jag med 1. Den här blir 0. Så tar jag med 0 om ni vill. Men det måste sitta i ryggmärgen nu att derivatan av en konstant är 0. Snart derivatan av en 1x är en konstant. Okay? Så har vi 3x upphöjt till 2. Så tar vi med 2x och därmed 1. Det här blir 1. Därför exponenten blir 0. F'2 skulle vi titta. Så 3 multiplicerar 2 upphöjt till 2, så tar vi med 2, multiplicerar med 2 och där med 1. Så 4 har vi 12, så tar vi här med 4 och där med 1. Så f prim 2 nu då, är det 8 plus 1, det blir 9.